Jävla repig! Så jävla repig! Vänta, min pappa kommer ner nu. Kolla. Vet du att du ska ta ut dem nu? Vänta. Vänta. Kolla vad tjock papper. Jag måste göra min nu. Öppna den, idiot. Jag fick öppna den. Kolla, han lägger på. Öppna, öppna, öppna den här. Ja, sådär. Öppna den här också, Daniel. Nej, inte lägg på. Släck! Idiot jävel! Det höjs här! Vadå, de kommer ut från lägenheten? Idiot, håll käften!